Hej! Nu ska vi ta och räkna ut katetens längd i en rätvinklig triangel. Egentligen så ska man ju ha att den ondera kateten, antingen den längre eller den kortare som man vet. Men hur du gör är likadant oberoende. Så det här exemplet så passar alltid så att säga. Katetens längd ska vi räkna ut. Då gäller det alltså att lägga in i Pythagoras sats det mått som vi har. Ena kateten i kvadrat, alltså 2,0 i kvadrat, plus den andra katetens längd i kvadrat är lika med hypotenusans längd i kvadrat. Beräkna kvadraterna. 2,0 i kvadrat är 4,0 plus x i kvadrat och 8,0 är 64,0. Nu vill jag ha bort det här 4,0, så ta bakom väggen minus 4,0. Då blir det till vänster kvar x i kvadrat och till höger 64 minus 4 som är 60. Nu har jag x i kvadrat till vänster, ett tal till höger, för att ta reda på vad x är. Ta kvadratroten på båda sidorna. Kvadratroten av x i kvadrat, det är x. Och kvadratroten av 60 blir 7,745 och så vidare. Jag har två gällande siffror i uppgiften. 1, 2, kapa av efter 7. 4 låter det vara som en 7, alltså ungefär 7,7. Svar. Kom ihåg att du måste svara med eftersom jag lämnar bort enheterna helt ur ekvationslösningen. Har du dem med på rätt sätt så kan du skippa svar och bara dra dubbelsträck under. Men svaret blir alltså 7,7 meter. Igen kontrollerar. Jag måste få ett svar som är mindre än 8. Lycka till med att räkna ut katetrarnas längder.